fantastiskt! Älskar det. Där ja, tack. Teamet bakom lanseringskampanjen för Kia Venga är på plats i Dubais öken. Efter månader av förberedelser måste nu allting klaffa. Nu är vi full gång. Fotografen Andreas kör för fullt. Och det är riktigt kul faktiskt att se modellerna stå på 15 cm höga klackar i 40 graders värme här utanför Dubai på en uttorkad sjö. Det är jävligt coolt faktiskt. Det gäller att allting är perfekt. Allting måste vara spot on. Att stå i en öken och vara modell, det är ganska hett. Ja, det är varmt men det är jättekul. Alltså, jobba med amatörmodeller är ju... De här är väldigt bra, men det är såklart mera regi. Varsågod och börja. Det här känns ju väldigt overkligt, kan jag säga. Man får erkänna, det är oerhört kul, men det känns som att drömmer jag liksom. Eller är det sant? Liksom? Ja, lite surrealistiskt är det. Jobbet som modell är slitsamt och inte alltid så glamoröst. Det är tufft, det är kämpigt, det är svårt när jag har gått flera hundratals med mil. Nu är vi klara. 2 dagars plåtning, 2 dagars filminspelning, 20 personer i 40 graders hetta. It's a wrap.